Hej, Jan Andersson här, förbundskapten för herrlandslaget i fotboll. Vid min sida på behörigt avstånd i dessa coronatider sitter min kära kollega och assisterande förbundskapten Peter Wettergren. Och nu är då tanken att vi ska svara på lite frågor från er. Vi har väl inte känt varandra så där jättelänge när vi började arbeta tillsammans. Däremot så möttes vi ju ganska ofta i Allsvenskan då när Janne var i Halmstad och jag var i Älvsborg och sen när han var i Norrköping. Så att upplevde att det var väldigt jobbigt att möta Janne Anderssons lag. Så man kan väl säga egentligen att vi lärde känna varandra ordentligt när vi började jobba tillsammans. Ja, det är skittråkigt. Det är spontant så fruktansvärt tråkigt. Det är väl en bra beskrivning. Det är tomt det där. Alltså, jag har full respekt och förståelse och tycker allt beslutet är rätt och hur det ser ut i samhället. Allting är bla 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 runt omkring. Det finns ingen tvekan. Men för oss som har det här som yrke och liksom har förberett och sett fram emot detta på det sättet så blir det enormt tomt. Enormt tomt det är det. Jag försöker hitta ord och klä dig, men tomhet är nog det bästa jag kan komma på. Nej, alltså förväntningen var att Robin var en spelare som vi var nyfikna i flera års tid och tog ut någon gång, men han lämnade återbud på grund av skada. Så han var med i resonemanget. Jag var nere och såg honom, skulle se honom ett par gånger, men han spelade inte. Så vi följde honom och var väldigt nyfikna på honom. När jag väl fick med honom så tycker jag att han direkt visade en power i sitt sätt att spela och en förståelse för hur vi spelade. Så väldigt snabbt så kände vi att det här är en spelare som kan prestera väldigt, väldigt bra hos oss, vilket han sen också gjorde. Men just startsträckan för Robin blev kanske lite längre, men det fanns som sagt omständigheter i att det var så. Men hela tiden de första åren han spelade som vi var väldigt nyfikna på, så vi tyckte en stor potential. Sen vill jag lägga till också att när vi hade plockat ut honom så både Janne och jag var väldigt imponerade av vad han visade upp på träningarna innan matchen mot Rumänien. Så att jag hade ganska höga förväntningar, för han hade visat på träningarna där och där hade vi också diskuterat mycket. Han såg pigg, rass, rapp och alert ut och hade tagit till sig hur vi ville spela fotboll också på ett väldigt bra sätt. Så att ja, ganska höga. Som han motsvarade. Ja, exakt. Exakt. Säg något som vi inte har som favoritmål. Det kanske syns också. Vi har väl en gemensam last. Det är att vi tycker det är väldigt gott att äta. Det var ju så det under VM. Vi har med Mats och Gustav som kockar. Vad de lagar till varje måltid så gör de lite pasta carbonara. Så jag tror jag åt lite pasta carbonara varje lunch och varje middag under hela VM. Och det är väl den enda fördelen där man ser att vi inte har samling nu. Det är väl att man går inte upp 10 kilo. Utan man kan försöka ligga kvar på normalvikt. Nej, men alltså, jag har väl hela mitt liv varit sån att matchdagen när man vaknar på morgon fram till man kommer till arenan är jobbig tid. Och det är väl inget att jag sticker under stolen med att jag tycker det. Jag blir nervös. Och det var jag även som spelare. Men grejen är också, liksom, jag tror att det ändå gör att jag är på hugget. För när jag kommer till arenan sen så då släpper det. Men den här tiden när man... Du ställer så mycket frågor till dig själv, i alla fall gör jag det. Att, liksom, har jag gjort allt? Har jag förberett spelarna på bästa sätt? Bla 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 och så vidare. Och det gör ibland att man höjer sin egen stress lite. Men det som Janne brukar säga, om du har gjort allt du har kunnat så har du gjort det. Mer kan du inte göra. Och mer börjar jag lära mig det där. Men jag vet Italien borta hade jättejobbigt den dagen fram till vi kom till arenan. Även Rumänien nu. Då tänker man så där mycket på alla vi ledare, men framförallt spelarna liksom som har gjort det här. Och ska man liksom åka dit på det här nu? Ska man förlora det här nu? Och då tycker jag liksom det är jobbigt för alla andra. Inte för mig själv så mycket, utan mer för min omgivning. Jag vill att vi ska kunna få fira detta ihop och så här. Och man ser alla saker som kan hända. Istället för att leva här och nu. Och du har gjort allt för du har kunnat. Och sen, ja, mer kan du inte göra. Efter att varit i karantän i 3 veckor så mår jag väldigt bra faktiskt.
Nej, jag mår bra. Jag mår bra. Jag är alltid lite så rosslig, men nu i dessa tider det är lite allergi och sånt där. Så man går ju känna efter, höll jag på att säga, som de flesta andra. Men jag mår bra och hoppas att det ska fortsätta göra så. Det fanns väl ingen annan väg att gå än det som har skett, så att säga. För hälsan först och främst. Jag har två föräldrar som är i riskzonen, och det är klart att man tänker på dem och alla andra människor som är i riskzonen. Så att, jättetråkigt det som har skett, men samtidigt så tror jag inte det fanns något annat att göra. Nej, så är det. Och jag tycker också att liksom UEFAs beslut som konkret vad det gäller oss är ju helt korrekt. Det finns ju liksom ingen som helst tvekan i det. Och tittar vi övrigt när man stänger ligor så där, så det går liksom inte att, hur tråkigt det än är. Och man kan ju säga att vi som jobbar med det här tycker det är jättetråkigt, men så oerhört många människor som sluts upp liksom kring fotbollen och följer fotbollen, allt ifrån de mindre ligorna till exempel i Sverige som är på väg och skulle börja snart och så där, så tror jag att man alltså det är jättemånga som känner den här tomheten, men hoppas det går över så fort det någonsin kan. Det kan man väl sammanfatta det. Döda poeters sällskap. Fantastisk film. Life of Brian. Jag säger Messi. Alltid tyckt hans enorma förmåga att flytta boll tilltalar mig enormt. Alltså, alla vet vilket håll han ska gå på och när han gör det, och ändå kan ingen stoppa honom när han är som bäst. Och det tycker jag är fascinerande. Så, både från allt, han är två fantastiska fotbollsspelare. Så, men just den förmågan att du vet om när han kommer mot dig och ändå går det inte för, liksom, för att stoppa det. Och då möter han de som är bäst i världen i en sport som har så många utövare, och ändå har han den skicklighetsgraden över alla andra på något sätt. Jag tycker det är väldigt fascinerande, just den delen. Ja, men jag håller också med. Messi klar favorit för mig, eller de två. Ja, generellt så brukar jag säga så här när man pratar om unga spelare, med unga spelare, så är det att ett, lyssna på din tränare, det är väldigt bra. Därför att din tränare är ju instruktör, också ska kunna hjälpa dig, vägleda dig på vägen. Och sen två, ha roligt och spela fotboll mycket, är väl det tredje då. Sen tror jag mycket det här med att titta på dem som spelar i de bästa ligorna. Att sitta och titta på sina idoler, se vad de gör, träna på det. Jag menar, att lära sig själv av att se vad andra gör tror jag är en väldigt bra lärdom att ta. Jag är oerhört stolt för att vara östgöte. Många retar ju mig för att jag har en ful dialekt, säger de. Men jag brukar säga att jag är rikssvenskan. Alltså, jag är jättestolt. Jag pratar lite brett och sådär, men man ska aldrig glömma ifrån varifrån man kommer. Och jag är oerhört stolt över att vara östgöte. Vilken tränare är det för? Nu trodde jag att jag skulle få frågan om hallänning. Ja, men du är... Jag tycker att den är högst rimlig att den kommer nu. Hur stolt är jag att vara hallänning? Jag har inte fått frågan. Som innevarande, som regerande just nu i årets hallänning. Nu ställer han frågan till sig själv. Han ställer frågan till sig själv. Ja, jag är stolt. Har du också skickat in? Jag är stolt. Jag glömde skicka in den. Man kan lägga till den nu. Ja. Det är väldigt intressant, för att när man pratar spelsystem så pratar man ju alltid, eller man utgår från försvarsspel. 4-4-2. Pratar vi vårt anfallsspel så spelar vi i princip aldrig 4-4-2. Men det är bara att ingen som har upptäckt det ändå, att vi inte gör det. Vi spelar varianter på 3-5-2, vi spelar ibland kan vi spela 2-4-2-2, höll jag på att säga. Vi spelar på olika sätt i vårt anfallsspel, lite beroende på motstånd, hur de ställer upp. Och vi har vissa principer, det är att vi vill spela med två forwards till exempel. Men i anfallsspelet är vi väldigt flexibla. Däremot vårt försvarsspel är ett strikt 4-4-2. Det tror vi på att det är det bästa sättet att spela på ur ett svenskt perspektiv. Så här långt, det vet man aldrig vad som händer i framtiden. Men så här långt så tror vi att det är en framgångsfaktor att vi faktiskt spelar vårt försvarsspel som vi gör. Då. Men anfallsspel är väldigt flexibelt. Men man tror, det är lätt att säga att det är 4-4-2, men så är det alltså.
räcker nog inte. Jaha. Ja, det är, jag vet faktiskt inte hur länge sedan jag bänkade nu, men jag, igår. Ja, men om jag, ja, jag skulle tro att jag gör det. Jag tror att man ska utbilda sig. Alltså, utbildning är ju väldigt bra. Det är ju en del som är jätteviktig. Sen så borde på man ha lite för bakgrund själv och sådär. Så och jag tror det är ungefär som för spelare som är lite yngre. Om man nu säger att en 30-årig tränare är lite yngre. Så är det att ta saker i rätt ordning. Liksom. Att ta de här 100 åren där man kanske jobbar på lite lägre nivåer eller med ungdomar och så vidare. För man lär sig oerhört mycket genom livets hårda skola som tränare. Det tror jag är en jättebra grej. Att inte gapa efter för mycket för tidigt så att säga, i karriären. Utan ta de här åren, för det är lärorikt. Jag var själv 6 år i Laholm på 90-talet och var både målvaktstränare och sjukgymnast och allting. Man fick lära sig jättemycket som var väldigt bra att ha med sig sen. Så att det är väl de två tipsen jag kan ge till en, man säger, man nu säger att det är en yngre tränare i så fall. Det av kanske av oss två. Det kan jag säga direkt. Det gör jag. Nej, det gör du. Nej, vi kan inte dra på ditt knä nu. Bara för att jag har dåligt knä. En liten parentes nu. Det här måste vi berätta för svenska folket. För svenska folket? Ja. Jag kommer att vinna den. För grejen är att Mats Elvendal, vår målvaktstränare, och Janne har ju slagit vad. Nej, har vi inte. Jo, de har slagit vad. Vem som gjorde mest bolljongleringar. Nej. Men de har inte gjort den. Mats går och väntar. Bollen ligger hos Janne. Vi har sett Janne gå och småträna lite. Men jag tror inte han kommer till beslut här. Utan han försöker att skjuta den frågan framför sig. Men vi andra ledare känner till att det finns ett vad. Det finns inget vad. Ett vad bygger på att man har sagt någonting mot vad annat. Jag har inte slagit vad, men däremot så är det inga problem att slå honom. Men det är en annan sak. Jag har lite problem med mitt knä som gör att det ser lite rörigt ut ibland. Men vi ska nog lösa detta. Tack så jättemycket för alla fantastiska frågor ni har skickat in. Och glöm inte att prenumerera på vår nya YouTube-kanal. Ha det så bra.